Det är väldigt bra stämning här skulle jag vilja påstå. Men det är klart man döper ju om varandra. Det är en som heter Anders här borta, han heter ju Yngve istället. Så har vi brorsan, han är där borta också. Och våra två chefer, det är stora hövdingen och lilla hövdingen. Hallå Yngve! Jag heter Sebastian Romell och jag jobbar som vagnsmekaniker. Mycket trams här också, men nu är det allvar när det är säkerhetsrelaterade grejer. Man får inte lämna någonting åt slumpen. Det måste ju vara gjort på rätt sätt eftersom vi transporterar ju så många människor med spårvagnarna varje dag. Säkerheten går först. Man börjar vid sjutiden då man får dagens uppdrag som kan vara allt ifrån att kastbyta motoraxlar, sedelshjul, byte av hjul, byte av kompressorer, byta av bromsar eller akuta fel som står inne som en vagn har bara gått sönder och man måste felsöka och kolla vad det är för fel på vagnen helt enkelt. Sen synas det ju varje dag också. Synen är som en besiktning för att se till så att den fungerar som den ska och att säkerheten är på tipptopp. Jag känner en stolthet i att jobba här. Man ska transportera folk till jobb och skolor och vissa har inte bil så de måste ta sig till sjukvård och då känner man sig stolt att man har gjort så att de kan göra det. Hjälper du med här med den ena då? Vi vill ju kunna leverera den här till trafiken idag. Så den kan transportera göteborgarna säkert och tryggt. Ja, nu var det klart. Tack för att ni kom och tittade.